I den boken finns också en väldigt bra bild på Lars Brandling, a.k.a. Brandling, som sitter och tittar på brinnande vraket efter, efter att 37.00 lät haverera. Han sitter där med hjälmen 200 meter bort och så tittar han på vraket. Vad träffar du för någonting då? Det vet jag inte, men de... jag blev av med... Jag ser din fackla. Dina facklor. Fällde han bara facklor och inte bomber? Nej. Fällde bomber. Jag letas bara med dig. Oj. De skjuter visst på mig. Jag kan inte träffa mycket. Du ser lite där i fjärran. Jag blir inte... Oh, där är jag. Shilkas som skjuter. Nu är jag. Var träffade han våfflan? Jag vet inte. Jag behöver veta om jag ska gå mot flyglinjen med 21:orna eller om jag kommer borta. Vad sa du? Ja, full träff. Då går jag på transportplanen då. Gör det. Tror jag fick nästan varenda den där. Jag kommer in lågt och gör en BDA. Jag med. Kommer nordost ifrån. Ja, jag kommer längs banans sträckning från väst till öst. Jag ser en som överlevde. Nätt och jämnt, men han sitter fast. Jag kommer flyga väldigt, väldigt nära honom, väldigt, väldigt lågt. Ja, han överlevde alla andra. Jag har känt av att han kommer springa väldigt fort. Oh, cirka skjuter på mig. Ja. Det var väl mina bomber, misstänker jag då, som hamnade tvärs över vid hangarerna. Det är också en massa hangarerna. Ljus i luften. Ja, de där ljusen är lite tracer ammo. Okej, lycka till då. Ett flygplan att träffa om du missar nu så. Jag vet inte, jag ska försöka träffa med en cyber. Kyrkas. Ser Kyrkas. De är inte direkt nöjda till luften, på oss. Robot i luften! Det kan också vara min EBK. Nej, jag fick lite 23 mm i ansiktet. Då menar jag verkligen ansiktet, alltså det gick rakt in i cockpiten. Ah fan, jag ligger fel för att gå in mot transporten. 23 Mike Mike har inte riktigt samma klang som 20 Mike Mike eller 30 Mike Mike. Full träff på transportplanen. Och ett antal träd också. Nu är det en massa miljöpartister sura. Du vet vart jag jobbar någonstans va? Vad jobbar du? Greenpeace. Jag skojar inte, jag jobbar på Greenpeace. Passande. Det är lugnt. Det var en kontrollerad och miljögodkänd fällning av, ja. Av ett certifierat verktyg. Ja. Men jäkligt bra fällning över den där plattan, om jag får säga det själv. Det var underbart. Och jag var tvungen att kurskorrigera i sista sekunden, så jag hade inte ens CCIP. Flyg över transportplanen, Airfix. Ska vi kolla. Åh, titta, vi har en MiG-29 kvar. Den måste träffa med någonting. Bryt vänster. Fan, hur blev kyrkorna så där jävla aktiva? Från två håll. Jag bekräftar att alla utom ett transportflygplan har blivit bekämpade. Står den stackars myggen. Alltså Erik, du vet att du blir beskjuten av tre kyrkas va? Yes. Fyra. Nej, nu är du död. Du är träffad. Du slår av en bomblavett. Jag går mot ljusen här i fjärran och... Och du lever konstant.
Herregud, du tappade en nosvinge. Ja, men jag försöker få... Ah, jag ser. Jag förstår. Jag har ännu inte tröttnat på att jaga... Har jag slut på robotar? Ah, fan, jag bröt upp i luften. Nej, du är en robot. Vad är det för något? Ah, jag blev träffad av en robot. Jag har en A26. Tyckte jag kunde i alla fall. Jag blev lite väl arrogant där. Skjut ut dig, Erik. Ah, jag ska försöka ta mig över stranden i alla fall så jag hamnar på friendly territory. Det roliga är att du är fortfarande aktiv på min radar. Vilket din, eller min... F10. Så han lever men han saknar EBK, jag ser det. Osvinge och en bomblavet. Han ser ut som den första plastmodellen jag byggde av en Viggen. Sluta pipa. Tryck bara på lampan. Ja, fixat. Har jag någon... Ja. Du har en massa flygplan bakom dig. Sluta skrämma upp honom i onödan. Transportflyg tror jag. Jag har dragkraft i alla fall. Gott att höra. Vad är det som inte funkar då? EBK. Autopiloten verkar funka i alla fall. Radarhöjdmätare fel, bränsle 24, ja, titta där. Det kanske var det som är problemet med efterbrännkammaren. Bränslenålen är parkerad på noll. Så att jag kanske inte kommer fram till basen här. Nej, jag vet inte. Det är en bit kvar där. Men det viktiga är att jag förstör molnen. Och ni var med. Ja, så det blir en MiG 29 till nästa uppdrag då. Nej, två faktiskt. Nej. Nej, en. Jag tycker att vi enbart räknar från första anfallet. Allt annat var ju bonus. Så allt som överlevde första anfallet. Det vill säga allting förutom två. Allting förutom två. Där tog bränslet slut. Nu kommer inte rätt långt. Nödlandning, bara... kom igen, nödlandning. Jag vill se nödlandning. Bara 20 km, nej 40 km till Kobolett. Alltså du kan klara det. Gud nej. Jag vill se honom försöka. Kobolett, Pontiac 1-1, inbound. Det jobbiga är att man inte kan fälla störkapsel och KB-kapsel. Nej, precis. Det är sådär, de är alldeles för dyrbara. Men de... Exakt. Nej, men på samma sätt som man inte kan fälla de yttersta sidewalls. De är där för självförsvar. Typ. Om man är på något attackuppdrag så blir man påhoppad och vill fälla lasten så har man ändå kvar självförsvaret. Men nödfall då? Fast det är väl klart, då ska man kunna landa på kapslarna. Jag sitter och tittar på Twitter. Den här bassen har inhandlat en massa Daffgårds, Billys, Gorbys och GB-klassiker åt oss. Jag tror jag börjar se banan där borta. Vi tar kurs 2, 5 och 3. Jag är nere på 400 km i timmen så jag... Kommer nog inte hela vägen, tror jag. Nej, landa i ett fält. Ja, allt som inte är landa bland träden framför dig är... optimalt i det här läget.
Luftbromsar kanske? Trolla ut. Så ja. Nej. Uff. Jo då, för fan. Skada stället någonting, men det är inte det största problemet just nu. Nu gick stället in av någon konstig anledning. Så är det när stället blir skadat. Det var faktiskt en jäkla bra landning. Den där, när promenerar du bort ifrån? Ja, absolut. Snyggt jobbat. Titta då, är bilar till höger som kan hjälpa dig? Precis. Om de nu kan vill hjälpa hem? Dig. Ryska sabotageband. Precis. Bäst att säkra stolen så... Och power down. Intressant att det ändå ser luftvirvlar vid vingspetsarna. Så det gör inte jag på min. Här står den bara helt parkerad. De åker inte bak utan vinglarna är stationära. Så det är inte vinglar utan det är bara ovaler. Hos mig är ställen dessutom ute. Det enda som saknas är en nosvinge.